varmt välkomna hit till kökets middag. Idag ska jag göra en snabb och krämig svamppasta. Och jag har hittat fantastiskt fina kantareller. Men här kan man ju ta champinjoner, ostronskivling, portabellosvamp. Det du hittar eller tycker om. Få ingredienser och det blir väldigt, väldigt gott. Vi sätter igång direkt och jag kommer förvälla svampen. De större svamparna drar jag bara isär. Och de lite mindre svamparna, de vill jag gärna ha hela i svamppastan. De är väldigt, väldigt goda. Och nu går jag med svampen här i en torr panna. Steker på den till all vätska är borta. Då går jag på med rapsolja och salt. Här kan man ju välja att steka den i smör. Men jag går på med rapsolja för att det blir en växtbaserad pasta. Även grädden jag har i är växtbaserad. Då har löken blivit mjuk och glansig här och jag ska gå i med svampen. Därefter så kommer jag gå i med växtbaserad grädde, dijonsenap, svampfond och jag kommer också ha i kinesisk soja, väldigt lite. Och den har jag i dels för sältan men också för färgen. Jag vill att den blir lite brunare än bara så där gräddigt vit. Ska vi smaka av det här. Pastan står och kokar och jag har haft i färsk timjan i såsen. Jättegott. Och ett litet tips här nu, när ni häller av pastavattnet, spara lite och ha ner i såsen. För det binder nämligen och blir krämigt av stärkelsen i pastavattnet. Sen upp på en tallrik, på med stekt svamp och rivet citronzest som kommer höja den här rätten till en ny nivå. Det här är fantastiskt gott. Det här receptet vill ni göra och det hittar ni på köket.se. Ha en underbar dag. Hejdå!